Håkan, 5D coaching, tankecoaching här. Idag vart det en tur ut igen, uppehåll, härligt. Höstluften är skön. När du vaknar på morgonen, känner du då när du liksom sätter ner fötterna på golvet att yes, en ny dag, vad härligt? Eller känner du, åh gudars vad jobbigt, åh nu ska jag ha som upp igen. Vad känner du på morgon? Den där inställningen som vi har när vi kliver upp, den påverkar faktiskt hela vår dag. Och den här inställningen vi har på morgon, det är en vana. Det är ett program som vi har skapat. Så att bara ändra den vanan, om man nu inte tycker att de är så himla bra eller att det är jobbigt att kliva upp, kan förändra livet enormt. Att börja träna sig att faktiskt se möjligheterna inför varje dag. Liksom att yes, en ny dag. Undrar vad det ska hända för spännande idag. Och så har man den ingången på morgonen. Och så gör man det varje dag över tid. Till slut blir det automatiskt. Och jag lovar, det kommer påverka din dag. Ett ganska enkelt trix för att må ännu bättre. Om det är det man vill. Ha det bra. Prenumerera om du inte gör det. Kommer mer. Tjing.